Hejsan, Viktor Emlund heter jag, ST-läkare i allmänmedicin på Läkarhuset Kronan i Kalmar. Jag har valt att göra en beteendeanalys av en situation som inte är helt ovanlig i primärvården. Det är situationen att en patient söker dig och mår psykiskt dåligt och önskar, för att inte säga förväntar sig, en sjukskrivning av dig. Men där du i din medicinska bedömning landar i att en sådan skulle göra mer skada än nytta. Så ni är inte överens och du riskerar att göra patienten besviken om du nekar det här sjukintyget då. Och då kan det gå igång mycket känslor, tankar i oss själva som behandlare. Och jag har ställt upp den här situationen i en sorkanalys som ser ut så här. Situationen är alltså sjukskrivning, frågetecken. Det kan gå igång rädsla i oss själva. En osäkerhet. Har jag verkligen bedömt rätt? Hur vet jag det? Är det verkligen så att patienten inte kommer ta mer skada om jag nekar sjukskrivning? Tänk om patienten blir väldigt upprörd här nu, arg, kanske skriker på mig eller bryter ihop fullständigt. Hur hanterar jag det? Tänk om jag inte kan hantera det? Så att grundemotion, rädsla, tänk om tankar, alltså katastroftankar, och i autonoma nervsystemet ett sympaticus påslag. Så då kan vi reagera antingen med att gå patienten till mötes, skriva ett sjukintyg, vilket på kort sikt får konsekvensen att patienten blir nöjd och vi behöver inte oroa oss för att göra patienten upprörd. Vår rädsla går ner i det korta loppet. I längden blir vi dock mer sensitiserade för den här typen av situationer där vi måste sätta gränser mot patienten och stå upp för den medicinska bedömningen, vilket kan göra det svårt för oss i många situationer. Så vi gör oss själva en björntjänst där. Om vi istället nekar patienten sjukskrivning så kan våra farhågor besannas. Det vill säga patienten kan mycket väl bli väldigt upprörd och arg. Vår rädsla och stress går alltså i det korta loppet upp. Men med tiden upplever jag att det blir lättare att stå upp för den medicinska bedömningen. Och grunden är naturligtvis att inför sig själv med tillräcklig kunskap kunna motivera varför patienten skulle ta skada utav en sjukskrivning. Och också om möjligt kommunicera detta till patienten själv, men det är ofta svårare. Så den medicinska bedömningen är naturligtvis A och O. Men sen återstår kampen mot de egna känslorna och tankarna. Jag önskar er lycka till med era egna beteendeanalyser, och om ni stöter på den här typen av situationer i framtiden. Hej då!